Ja, det är första breaket, dag 1B av VPT-finalen och skidåkaren Marcus Hellner är en av 8 svenskar som spelar. Hur har det börjat? Ja, det har väl varit ganska lugnt. Som vanligt i början så här så brukar det alltid vara det. Men jag vill vara inne i några pottar så där, men tagit någon och förlorat någon så jag ligger ganska, tror jag har 28-29. Du spelade ju en HV-match mot Petter Northug igår. Ni har ju haft era rivalitet i pokersammanhang genom åren. Och även om det var bara äran som stod på spel egentligen, så verkar du uppenbart frustrerad över den förlusten igår. Ja, den var sjukt tung på något sätt. Ja, det är som du säger, fast det inte handlar så mycket om äran, så blir det ändå allvarligare. Liksom. Man blir lite dålig förlorare när man förlorar. Speciellt som det var igår tycker jag att jag fick en fin ingång där, så det kändes lite surt. Du är ju en dokumenterad bra tävlingsmänniska. Du är en av Sveriges mest framgångsrika skidåkare genom tiderna. Är det någonting du kan ta med dig in till pokerbordet? Ja, det är väl just förmågan att hålla fokus och sådär. Det är ju ganska liknande grej liksom, att fokusera på rätt saker och liksom, ja, inte göra några förhastade saker liksom. Det är väl det, men det är väl mest det jag känner, att det är ju kunskapen är rätt saker i liksom de mest tuffa, svåra situationerna. Det kräver ganska mycket kunskap också, så att det är det jag tappar lite grann mot mamma. Du pratade lite häromdagen, eller om det var tidigare idag, att det kändes lite nervöst att gå och sätta sig just när du möter väldigt mycket duktiga spelare och så. Du är ju van vid själva fokuset och mediedelen av det hela. Känner du den nervositeten någon gång när du åker skidor? Ja, det alltså, jag på något sätt blir ju mer nervös här liksom, för det här är inte min miljö riktigt. Och det här är jag liksom ovan med, och känner inte att jag har liksom inte rätt förberedelse jämfört med de andra. I ett skidlopp då är det ju tvärtom, då är man ju väldigt väl förberedd och vet precis vad man ska göra och liksom, ja, har bättre koll helt enkelt. Så att man är mycket mer osäker här liksom. Många idrottsprofiler som har blivit sponsrade eller haft, om man säger, olika samarbeten med pokersajter har egentligen bara gjort reklambiten, så har vi knappt sett dem i pokerbordet. Men det har vi sett även i sammanhang när du inte har liksom blivit uppmanad att spela, och du har spelat online SM och sådana saker. Vad är det som lockar med poker egentligen? Jag tycker det, först och främst är det jäkligt kul alltså. Och sen är det ju, det är perfekt för mig mellan träningar och efter tävlingar när jag vill göra något annat. Och man har ju mycket dödtid på hotellrum och på resor, så att då passar det perfekt att sitta vid datorn och spela lite liksom. Och sen är det ju rätt så här, jag tycker det är rätt utvecklande liksom. Man får ju verkligen använda huvudet, och det är väl ingenting vi gör direkt inom skidsporten liksom, utan då är det helt tvärtom. Så att jag tycker att det är, ja, mest för att det är jäkligt kul liksom. Men jag känner att jag har mycket utav det också liksom. En avslutande fråga då, vad är roligast, online poker eller live? Ja, hårfint, men live är väl snäppet roligare liksom, i och med att man får komma till en plats och man får se alla pokerspelare och man får vara en del av det lite mer. Live är det ju, har man inte riktigt den grejen liksom. Men jag har nog lättare att spela online tror jag. Okej, tack så mycket. Tack.